Wow, vad fin. Välkomna. Tack. Oj, oj, oj. Vad kul att du ville komma på dejt med mig då. Ja, såklart. Så det ska bli kul att testa vår relation lite också liksom. Och se om jag tänker på Elias under hela tiden eller om faktiskt kan få intresse i någon annan liksom. Skål till dejten. Ja, men du. Jag börjar dricka innan, förlåt. Skål. Ja, men vad kul. Kul, hur känns det att jag valde dig då? Det känns jättekul. Ja. Jag fick verkligen så här positiv energi bara när du kom in typ. Ja. Innan du ens hann säga någonting blev man så här, glad typ. Okej, vad glad. Så det är ett bra tecken. Ja. Varför valde du mig då? Nej, men jag kände att jag fick en varm känsla av dig liksom, när jag kom in. Vi pratade inte jättemycket, vi pratade ändå lite. Och jag kände att det väckte ändå tillräckligt med intresse så här, för att jag skulle vilja prata med dig mer. Liksom, och lära känna dig mer. Cool. Vem är Evelina? Berätta om det. Ja, jag hittar ju det roliga i allt liksom. Ja. Jag är väldigt, vet jag, älskar att gå till affären och handla typ. Okay. Jag tycker det är skitkul. Älskar att shoppa? Ja, nej, men det är så här vardagliga grejer. Jag försöker ha så roligt som möjligt i min vardag liksom. Jag har precis flyttat till Stockholm så jag har bott där 2 veckor nu innan. Okej. Okay. Sen har jag flyttat lite till Malmö, Växjö, Göteborg. Känner du till Hässleholm kanske? Jo, men det gör jag. Där har jag bytt tåg många gånger. Ja, ja. Många gånger. Metropolen Hässleholm. Ja. Du vet, jag jobbar som tågvärd. Nej. Oh. Nej, men gud. Mm-hmm. Tänk om du har sett mig på tåget. Alltså, jag... jag åker verkligen mycket tåg. Är det så? Alltså. Ja, alltså. Man träffar ju så mycket folk. Alltså, så mycket folk. Så det är lite svårt att säga, men... Ja, men det är kul. Får vi smaka här på dessa här frukterna? Ja, jag vågar aldrig göra det. Är det så? Får inte det? Ja, jag vet inte. Jag bara står där. Ja, hon är lite skraj för frukt. Jag vet inte riktigt vad det är som gör det. Men hon är lite, jag vet inte vad det är. Hon bara, hon vågar inte riktigt. Jag vet inte. Ja, jag är lite rädd för frukt. Det är så kladdigt. Det är ingen dejtmat. Ska man käka en lime liksom så här? Ja, ah, den... Käkar du den här? Mm. Vad god. Jaha. Nice. Jag tog en lime åt den liksom. Vem gör det? Det är jättekonstigt. Jag är ju tillsammans med Elias nu. Mm. Och det känns bra. Det känns som det går framåt. Okej. Okay. Ja, men det kom lite så här småstunder där jag tänkte på Elias. Det var inte så att jag bara, åh, jag längtar efter Elias. Men ibland så här när vi pratar så bara, vad gör Elias? Lite så. Men det känns bra med Elias just nu. Ja. Det gör det. Ja, men det är kul det här. Det är kul det här. Mm. Så... Det kändes nog liksom lite enklare med Jacqueline av någon annan. Det känns kanske som att vi har snackat lite mer än vad jag gjort med Evelina. Så det kändes mer lättsamt med henne än vad det gjorde då med Evelina. Men det har lite med att kanske vi inte har pratat tillräckligt mycket kanske. Dejten med Eden var jätterolig och trevlig. Men mitt intresse ligger fortfarande absolut hos Elias. Och det är fortfarande där jag vill lägga mitt fokus. Så jag tror inte att jag är intresserad av att gå på någon meddejt med Eden som det ser ut just nu.